Ja visst, ja visst. Mm. Och de är Bucckfast. Ja. Allihopa, ja. Det är allihopa. Mm. Nu ska ni bajsa överallt, just. Clensing flights. Mm. Ah, so beautiful to see them again. Hey girls, you are gorgeous. Mm. Då vet man hur friska de är, om det är allt okej, om de har drottning och sånt. Hur duktiga som helst. Mm.